Jag har ju en... Den där tunneln var ju han med armarna i kors. Jag kommer inte in långt in i den tunneln. Och här nere hittade vi loot. Den har vi inte, sending gaten. Den tog jag och kom hit. När jag kom dit så tog jag mig därifrån igen. Det var off camera. Men nu kör vi det här området här. Vi ger oss in här. Typ på det. Och han blev ju krönt till, vad är Sir Lewis Hamilton nu? Av Queen Elizabeth. Jävligt fett så i alla fall. Men jag tycker liksom efter att förlusten senast så han grattar ju precis i en intervju efteråt och det. Bara för att det ska vara lugnt och fridfullt sådär. Men jag tycker att han borde ha... Sen att de inte var med i övrigt på prisutdelning och sånt där. Sånt kände jag liksom lite... lågt. Där var vi... Har vi kollat nedre passagen här? Jag tror inte det. Det är den som... Ja, vi hoppar ner. Eftersom jag skulle till... Ja, nu har vi inte så att vi slår starkt på hästen, bäst att säga det. Nu har jag ju hoppattacken där. Det är de två jag skiftar mellan. Nej då, han är inte att slå innan. Du gjorde ju typ ingen damage. Då var min häst som fick ta den. Äta den. Oj! Men sen är det också kul tycker jag också om man är det här kvar på Formel 1. Bottas tycker jag också. Jävligt kul att han byter, eller han fick ju indirekt kan man ju säga att han fick sparken från Mercedes som man vill vara lite hård i tonen mot Mercedes om man säger så. Men han fick helt enkelt inte förlängt kontrakt för att de såg att han inte var en framtidsförare och ville hitta en ersättare då till Lewis Hamilton som är då George Russell kort och gott. Men jag tror att Bottas har varit den perfekta andra föraren till Lewis Hamilton, precis som Rubens Barrichello var till Michael Schumacher. Stamina full på... Funkar det? Ja då. Jag tror att jag har lättare till fots på det där. Jag tänkte det där kändes så himla lätt så jag brydde mig inte. Jag kändes så spelade fortfarande avkopplat och sen fick jag ju smacka bam. Zero death. Ja, oh, okej. Okay. Det var så här nära. We meet again. Ja, för Russell vill ju bevisa att han är bättre än Lewis Hamilton. Så är det bara. Russell vill ju köra skiten ut. Han vill ju vinna världsmästerskapen och grejer. Och Lewis Hamilton har ju vunnit sitt. Och han är ju van att vara nummer ett. Men om Russell är den som kommer prestera bäst. Då får ju Hamilton helt enkelt acceptera att han är en spela andra fiol där. Det är ju bra man... Jaha. Oh. Vi healar. Vart är han? Jag tänkte jag skulle försöka... Da! Tajmar jag urusel dodge. Vi kör väl på hästen då. Jag vill inte förlora mina 52 000 runes där. Så nu rider vi in, tar mina runes. Sen ska vi försöka smacka ihjäl honom. Men nu vet vi vad som väntar i fas 2 också. Alltså som...
när man är på hästen så spelar det ingen roll om det är poison eller något sånt där som man... Run away! Run away! Så. Safe! Eller? No, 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 no! Jävla skit! Jävla skit! Längte till affärer, Louis, this is James. Eller Toto Wolf, go on! Louis, you have to push! You have to push! Eller vad han brukar säga till Bottas. Sen gillar jag också att... Stallen har fått mer befogenhet om man säger så här, att inte liksom få sköta liksom reglerna själva. Och det är bara när de bryts som alltså häst upp. Oh. Hepp. Alltså, var det ett skämt? Det gick ju hur bra som helst första gången. Tills jag dog. Nu är skalet rått här, nu drar vi. Okej, hästen tar skada i skalet rått alltså. Bra, då vet vi det. Nu är han ju död utan att veta om det. Det är så skönt om man känner det. Zero death på den bossen. Beefcake! Nej. Få race in och man bara känner att okej, det här kommer fortfarande kunna vara en väldigt intressant säsong. Den här vägen har vi ju gått. Vi kom ju upp härifrån. Genom Soifra Well kom vi upp här. Och jag har ingen aning vad vi ska göra med han som håller armarna kors där uppe. Han sa, det hände ingenting när jag slog på honom och allt sånt där. Jag har ingen aning vad som gäller där. Däremot så hittade jag loot här ute. Som jag höll på att missa. Crackpot. Det hade varit jävligt grymt om det här brakade ner om man kom till en annan del av spelet liksom. Oh, ja. Ah, nu glömde jag plocka upp mina runes också här. We need to retire the car, Lewis. Sen är ju hela tiden Lewis Hamilton. The tires are still fine. The tires are still fine. Nej, jag har ju också så här, Lewis Hamilton, han har mycket att tacka sina framgångar för att han har suttit i överlägset material. Och sen tycker jag lite synd egentligen att... För... Vad, en kråka? Eller? Vi kommer till ett samhälle. Ha det bra, maestro! Kul att snacka! Nej,
Så länge det är jämnt, då blir det en bra säsong. Det kan jag lova. Det är väl lite det vi alla önskar, att det är tight match racing som det var lite idag mot slutet. Det är det vi vill ha. It's rotting. Everything rotting, Scarlet. Så ha det bra fram tills nästa gång. The earth that Caelid rested upon us is celestial. Jag förstår ändå ingenting vad du säger, så att du kan ju säga vad du vill. Är det loot där inne? Ja, det var loot. Va? Det var mobb där inne också. Och sån jävla påse. Kolla, är den på fest eller? Han bara, reach up and touch fate. Va? Bam! Okej, okay. Vi ska slåss mot dem där. Jag tänkte, är det bara en, då är det säkert någon man kan prata med. Det är en gång ner. Vi ser att vi behöver ha såna här stone swords. Ambush? Kanske. Gravstenar. Golden Room Twist. Om vi hittar någon bra eller? Golden Room 1. Det verkade inte finnas så mycket runes här. Där har vi ett slott-ish. Jag bara kollade efter om det var någon loot här där. Då känns det inte direkt som att vi behöver hoppa ner den här vägen. Godnatt och sov gott, så syns vi någon annan gång. Vi springer tillbaka och kollar lite, inte ner här, utan vi kollar uppåt det här. Vi följer vägen lite grann, om man säger så. Kolla in de här kråkarna, vad de har att säga. Eller vad de har att försöka döda mig. Här har vi ju rena rejfästerna framme. Såg ni dem till vänster där? Här. Jag vet inte om det är... Vi har dödat andra såna här grupper utan egentligen att det har gett någonting. Det blir så här skalet rått här igen bara för det. De bossen håller på med där nere. Bam. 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 Ingen stamina. Tjenas. Storman eller storman? Hur är läget då i alla fall? Är allting väl? Men vad? Fanns en grotta här nere, eller? Missade jag en grotta här nere? Från där brukar jag alltid peka mot en grotta. Det blir backtrack. Just.
Vi kan ju säga... Härligt att höra. Storman. Ja, men du var väl... Storman tänkte jag, det är orkan eller något sånt där. Eller så är det en stor man. Och därför jag ville kolla först. Härligt! Allt är bra, det är precis skönt att höra. Skönt att höra. Det är ju ändå söndag. Klockan borde ha varit 22.22 istället för 23.22. Jävla skit med sommartid. Ska vi se. Han satt ju där uppe och pekade rakt ner här. Är det trä? Hur kunde jag missa den här? Hur kunde jag missa den här? Ah, ja, bra. Bra. Just ja, vi har ju Hero Graven att köra också. De här jävla asen. Er har vi träffat på så många gånger så du får gärna, ni får gärna sluta dyka upp. Kan ge oss lite variation i alla fall. Kommer vi kunna rolla in här precis ovanför eller? Kan vi droppa nedanför då? Ah, är det första vi... Första hissen vi kan droppa ner nedanför va? Ser. Vi listar ut det utan hjälp. Ambush. Ingenting är så lätt som det ser ut i de här spelen. Men jag visste det. Nej då. Alltså, jag måste ha missat vad jag tänkte väl. Nej då. Oh. Spelar vi safe. Bam! Bam, bam, bam! Spelar du någonting Elden Ring då, storman? Fick vi inte bara lite glass? Lite glass fick jag. Är det Scarlet Rot som bygger upp då? Vad har vi? Byter ut mot Poison. En Curious Rot. Det finns inte direkt någon text någonstans över att det finns någon hidden wall gate sådär någonting. Vi tar andra vägen innan vi hoppar ner nedanför hissen. För den är ganska lätt att... Nu är det ambush. Jag trodde det skulle vara en till åt sidan här, men det var det inte. Där var ambushen istället. Dö! Nej. Dö! Nej. Dö! Jag tyckte gången helt. Ah! Här plöjer vi på så gott det går. Ha!
Jag är nästan garanterad du inte är ensam i alla fall. Ja, kom, var det visst en till som följde någonstans igår. Det lät som att Heavy Door var precis bredvid där. Jag har inte sett någon... Då är det hissen ner som gäller då. Alltså, eller droppa ner från hissen var det jag menar egentligen. Du kan gå omkring med din, jag tänkte säga träpinne, men det var faktiskt något form av vapen. Åh, no, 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 no. Släpp, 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 släpp. Sluta. Jag vill inte dö av en sån jävla skitgrej. Bra. Jag vill sitta där först. Sen tar vi den. Och sen tar vi tillbaka till den. Och sen har vi vänster här. Då kommer vi upp. Lite i alla fall. Ja, krabbe! Jag undrade vad det var för små skit som kröp. När kommer er förälder fram då? Ja, fanns. Nu kommer vi upp bra. Navigation. Golden Rune 4. Får vi inte glömma bort att det fanns att springa rakt fram där nere bland de andra funbagsen. Lugnt och metodiskt så vinner man. Skyndar vi oss framåt här. Det kommer fler här nu. Här. Imp head wolf. Ja, ha det bra Marcus. Simma lugnt. Ta hand om dig. Här var väl en som... Det var två, okej. Okay. Jag har ännu inte hittat dörren till bossen här inne. Sacramental bud. Bara kolla, för jag såg att det var text, man vet aldrig. God natt och sov gott. Här har vi bossrummen. Fick vi Marika statue. 67 000 ska vi se, vi slänger på så att vi kan ta vi tar, utifall att vi ploppar bort det där. Vi slänger fram våra marionette. Säkert är det någon katt som hoppar omkring och slåss igen. Nu är det två sådana.
Hej då. Nu kör vi, nu kör vi. Nej, jag skulle precis hoppa över den där skiten. Gör din jävla... Där! Nej! Ja. Den där tog jag alla dagar i veckan nu. Easy peasy. Ha! Greed wins the race. Ja, nu är det kört. Ah! Mad Pumpkin Head Ashes. Kan man ta fram honom också om man vill? Return to entrance. Beefcake! Zero death. Då tar vi det här rave-partiet och kollar vidare den vägen här. De är tillbaka där. Vi behöver inte döda rave-partiet. Det hände ingenting när vi dödade rave-partiet här. Är det någon så här råtthundar eller något sånt där? De är ett gäng. Han hade stort gap. Undrar om det finns loot på den där vagnen som de övriga vagnarna. Jag misstänker att det kan finnas det. Det är en fågel i mitten. Det är en sån som satt där och tittade förut. Han har skrämt iväg alla hundar. Vi hoppas att du är snäll. Snäll, det var min betoning på att han skulle dö lätt. Och inte hacka ihjäl mig. Det var snällt. Hyfsat jag var. Beastblood. Rune Arc. De har vi ännu inte använt. Det är så onödigt att döda som vi inte behöver döda. Eftersom vi har dödat dem, de vaktar ingen loot. Jodå, får inte glömma den här vagnen nu bara för att jag pratar om det. Och vi får en greatsvärd. Det skiter vi kör våra halberds. Här, där bort är fight. Ringer till den borgen. Vi såg ju där vi upp till där vid sparplatsen och tittade ner bland fåglarna. Där fanns det en passage ner. En Grace till redan. Bara inte ni håller på att explodera och sånt här så är jag jättenöjd. Droppade han ut.
Fireblossom. Var det här när det var fight eller? Eller var det bakom andra vägen? Ja, eller brann upp va? Då gör vi lite mer damage på hästryggen. Ut därifrån, de exploderade. Jag hörde att de skulle explodera, jag fick panik. Kanske ni märkte, jag blev tyst. Bara hoppa frenetiskt för att ta mig härifrån. Okej, här finns en nedgång, då vet vi det. Jag ska fortsätta, klart kan ju finnas någon mer loot här någonstans. Vi såg att det var några herrar vi var ute och vandrade där, ja. Känns det som att de har försökt bygga murar mot ett anfall som sen inte gick att försvara sig mot, typ. Om man säger så. Oj! Skönt!